Christian, värmningen är klar. Ni har haft era möten. Nu väntar första SHL-matchen för dig i karriären. Vad känner du nu? Det ska bli extremt roligt faktiskt. Man har ju ändå följt Frölundas SHL-resa genom åren och även varit på plats i Frölunda Borg och kollat matcher på hösten. Så att det är kul att vara ute i Europa och jag tycker att laget känns väldigt taggade på en ny utmaning ute i Europa. I Boleslav ikväll, vad har ni lärt er om dem hittills? Vi har väl kollat lite video och lärt oss att de spelar väldigt med hög fart. Väldigt raka i sitt spel. Slänger mycket puckar på mål. Så att, det gäller för oss att liksom ta tag i taktpinnen direkt och spela vårt spel och liksom vara starka framför eget mål och vinna de närkamperna. Vi har värmt in i matcharenan. Hur kändes den? Det är fin. Fin arena. Bra is. Så att det ska bli kul. Jag tror det är en rolig utmaning för hela laget som jag sa innan. Och spela lite, med lite, det är lite mindre i sarghörnorna men det kommer ju vara bra för det går lite snabbare då. Nämn en sak som inte får hända idag. Det är väl ganska många saker som inte får hända, men nej, jag tycker vi ska bara fokusera på att spela vårt spel. Vi har byggt vårt spel under försäsongen här och ja, vi avslutade väldigt bra mot Färjestad och liksom visade hur vi spelar på ett bra sätt, på ett rakt sätt. Så att det gäller att ta med sig det in i detta spelet här, för det är lite skillnad mot att spela SHL-lag mot att komma ut i Europa.